Så, i den här uppgiften så ska jag avgöra hur många kvadrater som krävs för att vinkeln alfa här ska vara mindre än 10 grader, 5 grader, 2 grader, 1 grad. Och i boken så finns det några sådana här kvadrater som är staplade bredvid varandra, uppritade. Och jag har valt att rita två stycken för att åskådliggöra det här. Åskådliggöra lösningen. Och om jag tittar här då, här har jag närliggande katet och motstående katet. Så den här vinkeln alfa här, tangens alfa, den kan jag beräkna som motstående genom närliggande. Och då kan jag förkorta bort det här a, därför jag kan dividera täljare och nämnare med a. Så att jag får tan alfa är lika med 1 genom 4. Sådär. Sedan då, om jag har en godtycklig triangel som har ett okänt antal kvadrater staplade efter varandra, så då säger jag att jag har en stycken sådana här kvadrater. Och då blir höjden här på den här triangeln, eller på den här triangeln, den är fortfarande lika stor, den är a. Men däremot längden, den är ju då n gånger a. Så då får jag tangens för vinkeln då. Den bestäms som a delat med n gånger a. Det vill säga tangens för den här vinkeln alfa. Den kan förenkla bort a på samma sätt som jag gjorde här. Så får jag 1 dividerat med n. Så det här sambandet gäller då för samtliga trianglar. Och här i första A-uppgiften, här vet jag ju det att vinkeln är 10 grader, eller den ska vara mindre än 10 grader. Så om jag stoppar in 10 grader i det här tangensuttrycket så får jag ett värde som den här kvoten ska ha. Och nu tar jag och skriver om det här sambandet på följande sätt. Jag skriver om det som antalet kvadrater är detsamma som 1 delat med tangens för vinkeln här. Och för att lösa A-uppgiften då var alfa skulle vara mindre än 10 grader. Så jag tittar och löser när alfa är lika med 10 grader. Hur många kvadrater måste jag ha då? Så jag löser n är lika med 1 delat med tangens för 10 grader. Se till att miniräknaren står på grader när ni ska räkna. Så då får jag här 5,68 stycken. Och antalet, om den här vinkeln blir exakt 10, så krävs det alltså 5,68 stycken kvadrater. Och ju fler kvadrater jag staplar efter varandra, desto mindre blir den här vinkeln. Så för att få en vinkel som är mindre än 10 grader så krävs det 6 stycken kvadrater. Så det krävs 6 stycken kvadrater. I B-uppgiften, där skulle alfa vara mindre än 5 grader, så då löser jag för 5 grader och C. Då får jag att n är lika med 1 delat med tangens 5 grader. Och så ser jag vad det blir. Det blir 11,43 stycken. Och för att få en vinkel som är mindre än 5 grader, ja då behövs det minst 12 stycken. Det krävs 12 stycken kvadrater. Det här är alltså svaren. I C så skulle vinkeln alfa vara mindre än 2 grader. Så jag löser för 2 grader och ser hur många kvadrater som det krävs. Så n är lika med 1 genom tan 2 grader. Och då får jag 28,69. Alltså, det krävs 29 stycken kvadrater.
Och för det så skulle jag se när den där vinkeln var mindre än en grad. Så jag löser för exakt en grad. Och ser hur många kvadrater som krävs då. Och då blir det 57,29. Och då krävs det 58 stycken. När man ska avrunda den här uppgiften så kan man inte alltså avrunda neråt här. Så det blir 57 stycken. För 57 stycken kvadrater, det kommer att ge en vinkel som är större än en grad. Hela uppgiften går ut på att vinkeln ska vara mindre än en grad, en två grader, en fem grader och 10. Och därför måste jag hela tiden avrunda uppåt till närmast större heltal.